Pemtico, I'm not mistaken. Nej, vem var det som tyckte om det, sa du? Danny. Är det Danny musik? Tycker du om denna då? Ska du... Ja, ska du på dansa? Ska du dansa med Selina? När musik kommer det röd kommer. Tycker du om denna, Selina? Selina? Selina! Selina! Tycker du om den, Melissa?